Vi arrangerade Event Dalsland för första gången 2012 med ambitionen att lyfta fram kultur som kraft till turismen och till industrin och inspirera till innovativa och smarta samarbeten då mellan olika näringar. Mm. Ett industriföretag som var med på seminariet blev inspirerad och nappade på att ta in en konstnär i sitt företag, vilket då blev ett konkret resultat av seminariet. Jag träffade vdn för företaget och han säger att det var en av de bästa investeringar han har gjort. Vad tänker du om den här typen av områdesöverskridande satsningar mellan kultur, turism och näringsliv? Jag skulle vara glad om det var många fler sådana. Därför att vi tänker i stuprör, vi umgås också alldeles för homogent. Och jag har ju från min sida talat om vikten av att konstnärer också förstår sig på bokföring, elementär juridik, hur man bevakar upphovsrättsfrågor och sådant för att kunna överleva som kulturskapare. Men lika viktigt är ju att andra sidan, det vill säga om vi talar om utbildningar, tekniska utbildningar, ekonomiska, medicin, juridik, också får kunskap om humaniora. Och i min vision ligger ju då inte bara att konstnärer lär sig om ekonomi, utan att styrelser i vanliga företag som arbetar med helt andra frågor kanske tar in konstnärer i sina styrelser, i sina samarbeten. Precis så som du beskrev. Inte därför att konstnären ska göra en videoinstallation eller hänga tavlor, utan just därför att hon eller han ställer helt andra frågor. Det blir en annan dynamik i samarbetet. Så jag tycker att det är väldigt positivt det du berättar. Hur ser du på kulturen som kraft för att öka landsbygdens attraktivitet och motverka befolkningsminskning? Ja, eftersom jag är kulturminister vore det märkligt om jag inte såg att här fanns en kraft. Jag tycker man också kunna se att allt fler kommuner och regioner märker det. Nu när man tar fram kulturplaner, man får ett större möjlighet att påverka också den egna kulturpolitiken, så blir det ju fler än just kanske de politiker som är engagerade i kulturfrågor som märker att här finns det ett givet samband. Och det finns ju naturligtvis en stark dragningskraft i storstäderna, det förstår vi. Men samtidigt så finns det många som vill bo på mindre orter. Men då tittar man inte bara på arbete och bostad, utan också finns det en musikskola. Finns det ett bibliotek? Har biblioteket bra öppettider? Man kanske inte direkt frågar efter offentlig konst. Men ser man att det finns så bidrar det också till en positiv bild. Att det finns museum, att det kommer teaterföreställningar, musik och annat. Så visst är det så. Jag såg en intressant siffra som kan peka på utvecklingen. Ystad, som vi vet ligger i den sydligaste spetsen, inte så långt ändå från, ska vi säga, vare sig Malmö eller Köpenhamn. 1970 så var det ungefär 65% som bosatte sig där på grund av arbete. 20 år senare, 1990, var det 65% som valde Ystad på grund av ett rikt kulturutbud. Och jag föreställer mig att den här utvecklingen kan man se på många fler håll. Vad tror du att traditionell tillverkande industri kan vinna genom att ta in konstnärer i sin verksamhet? Men traditionell industri, nästan vad den handlar om, behöver ju också design, kan man säga. Ett nytt sätt att nå målgrupp. Väldigt mycket är ju på internet. Dataspel som är ju inte bara dataspel utan också handlar om som ett helt nytt sätt att kommunicera. Det är också viktigt för den traditionella industrin, vare sig det handlar om bilar eller stålprodukter eller vad det nu kan vara för någonting. Och man har mycket att lära av varandra, tror jag. Och det här sker ju på många håll. Vad jag tycker är lite synd är att inte fler pratar om det. För det skulle göra att andra kanske insåg att här finns mycket att vinna på ett nytt samarbete. För det vet vi att när vänster och höger hjärnhalva korsar varandra, då händer det saker. Du talade om Ystad som exempel där människor flyttade in därför att det fanns ett rikt kulturutbud. Mm. Men om man talar om besöksnäringen, vad kan då kulturen spela för roll just ur en attraktivitetssynpunkt och för besöksnäringen? Vi kan ju se på oss själva. Om vi reser till en ort, det kan vara inom Sverige, det kan vara utomlands också. Så naturligtvis vill vi äta och bo bra.
Vi ser vad finns det för intressanta restauranger. Men det är ju kulturen vi ofta söker upp. Man går på museer, på utställningar, man kanske deltar i en festival. Man går in i kyrkor och tittar. Och det här vet ju alla på något sätt utan att egentligen kanske tänka på det. Så att när vi nu har de nya besöksnäringsmässorna så är kulturen inviterad. Och så var det inte för några år sedan. Här finns ju ett givet samband och kan man samarbeta mer så är det till gagn för båda parter. I Dalsland har man arbetat mycket med de kulturella och kreativa näringarna och sett det här som ett sätt att göra landskapet och landsdelen än mer attraktivt. Mm. Regeringen har också satsat mycket kring de kulturella och kreativa näringarna de senaste åren. Hur skulle du säga att du ser på de här frågorna i framtiden? Vad är ditt scenario? Det är fortfarande lite yrvaket. Inte så mening att det här samarbetet inte finns. Utan att när vi talar om det, när vi pekar på reella siffror, så är det något av en aha-upplevelse för många som kanske inte är involverade i kultursektorn. Var växer de nya jobben fram? Det är fortfarande så att malmen och skogen och vattenkraften och alltihopa betyder mycket för vår ekonomi och för arbetslivet. Men det är ju liksom kring det här också som nya näringar växer fram. Och det är inte bara i Sverige. Det här är någonting som hela världen är uppmärksamma på. Det är även Kina som ligger långt borta. Här har vi vår framtida möjlighet. Det handlar om kreativitet, det handlar om skolan, det handlar om att koppla ihop sjukvården med kultur. Det handlar också om att få näringslivet att se de här kopplingarna och kanske på så vis också få fram nya tjänster, nya produkter. Och då har vi ett samarbete sedan ett antal år tillbaks med bland annat Näringsdepartementet för att få fram en handlingsplan, för att involvera våra myndigheter, men också att få de här företagen som arbetar med kultur och kreativitet i vid mening att försöka se hur kommer jag vidare? Var finns det mäklare någonstans? Var kan jag få lån om jag behöver ekonomi? Var kan jag få råd om vi talar om Almi? Så arbetet pågår och vi gör vad vi kan från regeringens sida. Men det här behöver komma ut till många, många fler. Så att ni diskuterar det här nu i Dalsland tycker jag är väldigt roligt. Då får vi tacka så hemskt mycket för den här stunden. Ja, får jag avsluta med ett litet citat? Jag tror att det är den danske författaren, han skrev inte bara barnböcker, H.C. Andersen, som sa ungefär så här. Att leva är inte nog. Solsken, frihet och en liten blomma måste man också ha.